Och Sverige har blivit indraget. Sverige har ännu inte ockuperats av tyska styrkor. Men Danmark har blivit fullständigt ockuperat. Och Sverige skyddar sitt broderfolk i Norge med sitt territorium. Finland och Sovjet har utkämpat ett mindre krig som avlöpte till finnarnas fördel i och med att de behöll sin självständighet. Dessvärre så behövde finnarna avträda territorium, framförallt på Karelen och Hangö. Vi kommer nu att fortsätta spelet, och som ni ser så har jag dessutom lagt till några fler modifikationer som jag fick tipsade för mig. Och jag vet inte riktigt hur intressant den här spelomgången kommer bli, för vi har fortfarande inte manskap nog att befria Köpenhamn eller landstiga på Själland. Vad vi dock kommer att se till att göra är att så fort den här forskningen är klar så ska vi försöka etablera en landstig trupp som hjälper våra jordbruksbor som vi bygger på licens från tyskarna. Bulgarien ansluter sig dessutom till våra fiender, vilket är mindre optimalt. Dock så har vi dåligt om både aluminium och gummi, vilket är det vi härnäst kommer att vara tvungna att reda ut. Just aluminiumet är inte något problem, ursäkta mig. Därför att det kan Sovjetunionen ordna oss. På tal om Sovjetunionen så ger de visst Norge materiel. De ger också brittiska Indien krigsmateriel av någon anledning. Men ännu har de inte gått i krig med det tyska riket. Vårt mål är att etablera en luftburen division samt att vi behöver hålla Skåne från tyskarna. I längden ska vi också se till att våra kavalleribrigader etableras med stridsvagnar och vanligt flyg. Fienden har dessvärre just nu luftherravälde över Östersjön, och det kan vara en idé att när vi väl har jaktflyget att avvara, att försöka återta. Just nu har vi bombplan över Östersjön nämligen. Vi kan faktiskt skicka 22 ut över Östersjön och hoppas på att det går bättre. Just nu flyger de J8 Gladiator, men de kommer snart att uppgradera till J9 Sverskims. 12:e stridsflygsdivisionen patrullerar just nu över södra Sverige. Således är de inte tillåtet att använda. Och så ska vi se till att etablera en flygbas på Gotland. Och den flygbasen kommer få bygglov, eller sagt fullständig prioritet när det kommer till byggandet. Anledningen till att vi behöver flygbas på Gotland är för att det flyg vi förr eller senare kommer vilja ha opererandes över Östersjön kommer behöva agera där. Samtidigt behöver vi ta en titt på hur luftstriderna går över södra Sverige. Just nu skickar fienden in jaktsvep i form av Messerschmitt-flygplan. Det är inte bra, även om vi leder i de striderna. Våra plan skjuter ner flera av fiendens plan än vad de skjuter ner av våra. Det är nästan så jag skulle vilja skicka tillbaka den 22:a divisionen. Men jag tror inte det är nödvändigt just nu, om jag ska vara helt ärlig. Vad vi dock ska göra, det är att förbättra våra Sverskiplan så att de är i bättre form att hantera fienden. Vi vet Sverski får de heta. Och de kommer ha betydligt bättre vapen och bättre motorer. Så J9B Sverski är den nyaste varianten. Med automatkanoner och bra motorer. Förhoppningsvis är det precis det vi behöver för att ta striden mot tyskarna över vårt luftrum. De tunga vapnen gör dem förhoppningsvis också mer effektiva mot bombplan.
När det gäller gummi hade det varit trevligt om vi hade kunnat inhandla det via brittiska Malaya, men det verkar som att vi faktiskt kan inhandla åtminstone en liten mängd av det vi behöver via brittiska Rai. Kanske lite via Belgien. Och kanske, ja, jag tror inte vi har så många civila fabriker kvar om jag ska helt ärlig. Vi har inga fabriker som kan användas till att bygga nu. Det är inte bra faktiskt. Å andra sidan, vi har löst gummiproblemet, vilket är bra för våra flygplan. Samtidigt kommer vi snart behöva bygga stridsvagnar. Och våra artillerivagnar är i alla fall klara. Vi kallar dem artillerivagnar 41. Dessvärre så har inte vi poängen nog att ge dem vad de förtjänar i form av... Ja, jag vet att vi inte använder några av dem just nu, men... När det kommer till stormkanonvagnarna så överväger jag om vi verkligen behöver fortsätta producera dem. Men när det kommer till artilleri, pansarvärn och sådant... Just där behöver vi nog framförallt ta fram uppgraderingar. När det kommer till medeltunga stridsvagnar så överväger jag faktiskt att där göra lite annorlunda. Först så ska vi se till att ta fram luftburna enheter. Men sen så ska vi nog försöka ta fram nästa stridsvagn eftersom striderna just nu verkar ligga på en låg nivå. Men fienden fortfarande har väldigt mycket trupp i Danmark. Så kan det vara värt för oss att förbereda. Samtidigt ska vi dessutom ställa om vår flygplan till att bygga flygplan. Alla flygplan ska... Tanutova, jag har ingen aning om vad det är. Alla våra flygplan kommer från och med nu dessutom produceras aningen snabbare. Vilket är bra både för våra B-16 Wellingtons och B-4 Hearts. Det är synd att vi inte kan ställa om produktionen till motoriserad fokus. Därför att just nu är det inte direkt stridsvagnarna som är mitt stora problem. Frågan lyder också huruvida vi inte ska försöka att Göteborgsklassen drar olja också. Ja. I alla fall, vi kommer ha research bonus gällande våra stridsvagnar snart. Så jag överväger faktiskt att använda åtminstone en av de bonuserna till att uppgradera våra tunga stridsvagnar. Åh, nu försöker tysken ta sig över sundet igen. Verkar som att han dessutom fått hjälp av några spanska enheter där också. Tysken tar sig inte över. Men de försöker. Dessutom en titt på hur flygstriderna ser ut. Fienden skickade in sitt eget... Nej, det där är våra. Det där är våra B4 Hearts som har anfallit fiendens positioner. Så där oroade jag mig lite i onödan. Ni får ursäkta tonen i kommentaturen. Jag är lagom trött som jag kan på jobbet som kände att jag ville ta i tur med den kanske lite tråkigare delen av det här kriget. Vi kan inte vänta oss något avgörande idag och jag tror faktiskt att vad vi kommer att se framöver här är framförallt uppbyggnad av styrkor. Inte så mycket annat. Så fort vi
Mechanical Cocooning är klar så ska vi upp. Ah, typiskt. Just Mechanical Cocooning behöver jag faktiskt fortsätta med. Det är understödsvapnen som vi får forska vidare på. Samtliga fiendens divisioner försöker anfalla. Det går inte så bra för dem. Det är jag nöjd med. Samtidigt så har vi på Visby möjlighet att placera ut två nya attack. Och se, där hade vi, det där var 41, det där var 31 och då det här 51. Jag följer nämligen, och det här är då 52. Utmärkt. Jag följer nämligen den regeln om att även fast de här inte har samma roll, vilket de egentligen ska ha, så ja, så kommer de heta beroende på vart de är baserade snarare än dela upp det hela i individuella divisioner. Så F1 Bromma till exempel heter någonting med 11. Sen så har vi, som ni ser så är F1 Bromma placerade nere i Skåne på grund av sidorna. F2 Hagshult befinner sig också här nere tillsammans med 41 divisionen. Och 41 divisionen kommer jag inte ihåg vart jag placerade den, men 31 befinner sig i Karlstad. Så 41 divisionen måste vara baserad i Lappland. Men just nu håller vi på att bygga upp 51 och 52 stridsflygsdivisionerna, det vill säga F5 Gotland. Och deras uppdrag är helt enkelt att anfalla mål som befinner sig på Östersjön. Men de kommer behöva massvis med förstärkningar. Men som tur är så har vi de förstärkningarna just nu. Våra understödsvapen är nästan färdigforskade, vilket är bra för oss. Och då kan vi gå över till pansar och forska fram till stridsvagn M41, vilket inte kommer ta lång tid alls. Sedan kommer vi inte producera stridsvagn M32, utan vi kommer helt enkelt se till att vi producerar stridsvagn M42. Som vi också har forskarbonus på. Och sen så kommer vi använda de enheterna till anfall. Som ni ser så är vårt flyg mycket upptaget med att anfalla fiendens konvojer på just Östersjön. Inte bara konvoj för den delen, utan även hamnar och fartyg går sedan länge av sitt leven. Dessvärre så tar även vår flotta förluster i sina strider. Vi har förlorat två kryssare och otaliga jagare. Vi får se hur långt hann vi egentligen på kavalleribrigaden. Vi hann inte så långt. Vi behöver fortsätta med att forska fram, eller sagt, att få Army Experience. För utan Army Experience så kan inte vi utöka vår kavalleribrigad. Och just nu behöver den få sina stridsvagnar. Framförallt innan vi börjar tjäna ut den. Japan tycker tydligen att det är en rolig idé att justifiera mot de allierade. Och med tanke på att det är 1941 så kanske vi inte borde vara för förvånade över den saken. Norrmännen har fortfarande sin frihet. Jag är lite förvånad av att norrmännen har valt att inte skicka ner några trupper till oss. Men jag är faktiskt inte allt för besviken heller. Därför att just nu så behövs norrmännen för att skydda sina hamnar. Snarare än någonting annat. Så vi försvarar vår del, de försvarar sin del.
Vi ligger faktiskt rätt okej till med resurser dessutom. Det är bara oljan som ställer. Det kommer bli en annan fråga när vi forskar fram. Eller när vi behöver producera mer av våra stridsvagnar. Då kommer det här bli betydligt mindre roligt. De här divisionerna är fortfarande inte fulltaliga. Jag vet inte hur många stridsflygplan det kommer krävas för att leverera en last med fallskärmsjägare till den här platsen i Jutland. Men tanken är att jag ska ha en lätt division redo att landsätta väldigt fort på den punkten. Och när det väl har landsats, eller när tiden har blivit fullt i Danmark, så är det dags för oss att skicka in våra soldater, säkra hamnen och försöka stänga av utloppet till Östersjön samt befria Danmark. Hanson-doktrinen kräver detta. Så vi planerar för att Tyskland förhoppningsvis blir uttaget i den nära framtiden. Men vi behöver... Åh, stridsvagnen är nästan klar. Vad bra, då kan vi sätta igång produktion av den stridsvagnen som har kommit snart. Vi kan också börja forska fram Saab 3.0 så att våra dykbombplan är av den högsta kvaliteten. Eller rättare sagt, jag vet inte om det är Saab 3.0. Jag följer inte riktigt Hearts of Irons vanillaläges flygplansguide, utan jag har faktiskt en egen. Och där förklarade Tyska riket krig mot Sovjet, vilket är inte riktigt vad vi väntade på, men det är ju inte dåligt för oss i alla fall. Ah, helvete, vi har nästan inga fabriker över, vilket innebär att vi kommer att kunna ställa om fabriken från att produktion av jaktflyg. Så kallar vi den här. Det där är ju inte riktigt en stormkanonvagn, så tung stridsvagn M41 kallar vi den. Och så kallar vi dig bara för stridsvagn M42. Sådär. Bra. Då producerar vi tung stridsvagn M41 där, och medium stridsvagn M42 produceras där. Och nu kommer vi börja med en uppgradering här, så att våra artillerivagnar dessutom baserar sig på det senaste chassit snarare än våra stormkanonvagnar. Jag ska dessutom kolla, jag tror inte, nej, vi kan inte. Vi kan inte uppgradera våra gamla vagnar till nyaste standard dessvärre. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna det, men det kan vi inte. Så, då kan vi lägga till en armored battalion med medium tank. Så kan vi lägga till en medium tank och så sparar vi. Nu kommer vi ha 3 stycken medium tanks här och 3 stycken medium tanks här. Och sen så artilleriet här. Jag tror faktiskt att vi sen kommer också lägga till support anti-air eller support artillery. Vi får se. Tanken är i alla fall att våra kavalleribrigader ska vara snabba och slagkraftiga. Det kommer behövas när vi befriar Danmark. Som tur är så... Ja, som tur är så håller sig fortfarande fienden på sin del. Även fast Japan just nu kommer bli ett stort problem. Framförallt om Japan bestämmer sig för att gå i krig mot Sovjetunionen. Ibland gör Japan det, och det vore en högst otrevlig händelse. Just nu så bekämpar Stalin och Tyskland varandra, vilket är bra för oss. Mindre möjlighet. Nu vill de att vi går i krig mot Japan också. Fine, det kan vi väl göra om du vill. Man ska faktiskt kolla hur mycket war participation vi har. Vi har 1% war participation med nästan 7,500 förluster. Den siffran kommer att öka.
Jag ser inte fram emot det, men den kommer att öka. Snart så kommer vi kunna träna våra första fallskärmsjägare. Och de kommer givetvis heta någonting så bra som lätta luftburna. Det är någonting som Försvarsmakten hade kunnat kalla någonting så. Vi ska väl gå i samma fotsteg, hoppas jag. Hola amigo! Jag pratar inte spanska. Så istället ska vi nu se till att helt enkelt bara vänta. Vänta. Ge mig mina fallskärmsjägare! I am good, thank you. Och eftersom vi är de vi är så fortsätter vi genast med mer forskning för fallskärmsjägarna. När det kommer till paratroopers så ska vi... Ja, vi ska ju döpa om hela här till... lätta luftburna. Och de är ett elitförband. Jag tycker vi tjänar 4 stycken placerade om jag nära anslutning till flygbasen. De har i alla fall allt sitt krigsmateriel, så det behöver vi inte oroa oss för. De är dessutom prioriterade när det kommer till krigsmateriel. Så. Frågan ligger egentligen bara hur mycket vi ska utöka deras enhet. Jag vill inte ha för många lätta luftburna, utan tanken är bara luftburna ska gå in, ta terräng och sen så ska de omedelbart förstärkas. Det är för mig poängen med att ha luftburna förband. Så där våra artillerivagnar. Då döper vi helt enkelt den till i vagn 42, vilket egentligen inte stämmer, men den heter så för att det matchar allting annat. Och vi kan nu forska vidare inom andra ämnen. Framförallt så kan vi forska vidare inom... Ah! Tydligen så hade vi redan forskat en hel del på det området. Jag tycker att vi forskar fram Tac Bomber 3, vilket då kommer vara Saab B18 då. Som sagt, jag följer inte... Eller för sig, vi skulle faktiskt kunna göra så att vårt close air support plan är Saab B18, så kan vi låtsas att tactical bomber är någonting vi fått från britterna eller amerikanerna. Eller tvärtom, vi kan döpa close air support till A30 Mosquito eller någonting annat. Vi får se hur vi gör. Något av de alternativen är, oavsett vilket, mycket lockande. När det kommer till produktion så ska vi återigen uppgradera vår Seversky-plan. J9C Seversky. Så. Förhoppningsvis hjälper det för att hålla jämna steg med motståndaren. Våra trupper tränas as we speak. Ja, vi lägger till en medium tank där. Eftersom den... här brigaden nästan redan är klar, så. Vi kommer dock behöva mycket mer army experience. Jag behöver hitta någon som slåss någonstans så att vi kan köra Lend-Lease och få lite army experience på det viset. Frågan är bara... Alltså vi skulle kunna ge till Sovjet, men Sovjet är liksom lite...
lite fishy på den punkten. Jag skulle för sig kunna ge det till France, men nej, där kan vi tydligen inte ge Lendlease därför att... Ah! Det här var Vichy France. Jag försökte ge till Free France. Jag får se, Owner Vichy France. Oh, Controller Free France. Där, Start Lendlease. De får inte så mycket Lendlease just nu, va? Jo, de får... De stödjer Danmark, de stödjer Colombia, men inte med så mycket. Bra. Det innebär nämligen att vi kan kosta på oss och ge dem lite faktiskt. Vi kan inte ge dem några flygplan, men vi kan ge dem... Vi kan ge dem, säg 10% av allt det här. Då används, då kommer det sättas i användning och... När det väl hamnar i användningen så... Sen kan vi ge dem 5000 gevär och 500 support equipment. Sådär. Då ger vi fria Frankrike de sakerna och det gör vi nästan enbart i hopp om att få army experience. Våra lätta luftburna tränas fortfarande, vilket är mycket bra för oss. Jag överväger faktiskt lägga till några till, men beroende på hur de blir så kan de bli lite svåra att frakta. Vi har inte hur många transportflygplan som helst och produktionen av dem går fasansfullt långsamt. Vi behöver bygga många tunga stridsvagnar för att uppgradera våra divisioner. Men den saken bryr jag mig faktiskt mindre om. Ställning! Första brigaden är vältränad och redo. Och ska faktiskt få falla tillbaka. Och nu får vi Förenta Staterna som vår allierade, vilket är jättetrevligt. Ah, de är kopplade till en frontlinje som Change Division Template och till Kavalleribrigad. Hej, vi fick faktiskt ha kvar mycket av våran erfarenhet, vilket är trevligt. Dock så är den här brigaden, har den här brigaden just nu inga stridsvagnar, trots att den ska ha 150 av dem. Så vi får helt enkelt vänta, vi får uppgradera våra enheter och vänta lite till. Manöver! Den första brigaden har officiellt konverterat till den nya modellen för vår armé. Och det förtjänar en skål, tycker jag. Således, en skål för våra brigader! Ytterligare strider rasar. Men med Nazityskland i Sovjet så är det vår förhoppning att framförallt Jutland ska vara sårbart för en landstigning med förstärkta förband. Alternativt så kan vi gå via Köpenhamn. I alla fall så ska vi... Vi ska inte... Vi ska avbryta samtliga order som den här brigaden ägnar sig åt. Samtidigt ska första brigaden falla tillbaka för att få sitt materiel och därmed inte riskera att mycket av det de får sätts in i strider för tidigt. De har nu fått 20 stridsvagnar. Högst otillräckligt. Fram till dess att vi har ökat vår produktion av stridsvagnar så är jag dock av åsikten av att... Vi får se nu här.
så ser vi till att åtminstone två fabriker arbetar med att producera stridsvagnar. Så att vi förstärker våran lätta luftburna istället. Eller vänta, vi skiter i det. Jag vill ha bättre artilleri istället. Samma sak gäller för Tactical Bomber. Vi struntar i uppgraderingen av Tactical Bomber och uppgraderar istället luftvärnet. Luftstriderna går bra. Striderna över Östersjön verkar också gå bra. Våra flygplan anfaller fientliga mål över hela Östersjöområdet. Framförallt 51 och 52 gör sitt jobb mycket bra. Jag är lite frestad att begära tillstånd att beträda sovjetisk mark och hjälpa till att kämpa mot Nazi-Tyskland den vägen. Det fick vi faktiskt göra, se på fan. Jag trodde inte Stalin skulle ge oss den möjligheten. Men då gör vi helt enkelt så här, att vi skickar några enheter upp hit. Jag kan inte skicka hela brigaden dessvärre. Därför att första brigaden, som ni vet, faktum är att vi tar bort första brigaden från organisationen. När det kommer till B4, eller våra uppgraderingar av våra bombflygplan, så ska jag kolla mitt lilla cheat sheet och då ska vi alltså ha B5 Northrop istället. Så då döper vi om dem till... Vi har inte så mycket, men vi kan ge dem åtminstone en utökad anfall. Så, och så B15. Så börjar vi. Research, där så förstärker vi våra pansarvärnsförband. Det är lite lustigt, för så slogs våra volontärer mot Sovjetunionen. Nu skickar vi in två stycken volontärförband att kämpa för Sovjet. Och skickar dem till den här flottbasen, så hoppas vi på att fienden inte genskjuter våra förband. Först, andra och tredje brigaden har nått Sovjet. Och så kan vi lika gärna se till att köra utvecklingen av fallskärmsjägare fullt ut. Sovjetunionen håller Memmel, så jag tycker att vi förflyttar vår trupp åt det hållet och hjälper till att skydda hamnstaden Memmel tillsammans med de sovjetiska förbanden. Anledningen till att jag vill hålla just Memmel är för att Memmel skyddas av en flod, vilket gör fiendens angrepp mycket svårare. Så länge som det är en flod där, så kommer fienden ha mycket svårare att angripa över den. Och... vi får se. Här kommer nazityskarna. Framförallt så ger det mig också en stark möjlighet att evakuera förbanden. Och så skulle krävas. Eller sagt, jag kan använda ett förband att täcka reträtten och ett annat förband kan retirera. Men just nu så ser det ut som att vi kommer att få retirera åt ett annat håll. Sovjeterna slåss visserligen modigt runt omkring Memmel och Königsberg, men vi har ett problem i och med att vi kan fortfarande lägga till några lätt luftburna, så vi lägger till en kavalleribrigad eller en
bygga stridsvagnar för kavalleribrigaderna. Här kommer tyskarna. Tyskarna anfaller oss. Vi ska hålla floden. Fan också. Våra soldater håller visserligen, men de möter stora odds. Gregory Sukov är befälhavaren av hela den här fronten och von Rundstedt är han som anfaller. Vi har faktiskt 11 sovjetiska divisioner här som... Det är lite roligt att andra brigaden har spenderat, föddes och har fått sitt segernamn från att slag mot Sovjet. Och nu hjälper vi dem. Vi hjälper dem dessutom rätt effektivt, vi håller fan med väl. Våra mycket duktiga brigader håller lite. Frågan är bara vad som kommer hända när tyskarna lyckas ta sig ännu längre in. Sista fallback line är Leningrad. Jag kommer låta de här brigaderna kämpa i Baltikum så länge de förmår. Och skulle det behövas, ja men då får de falla tillbaka till Leningrad. Förhoppningsvis kommer inte det behövas. Men tanken är att jag ska inte dra ut brigaderna ur strid. Samtidigt så har lätta luftburna nu formerat sig. De är fortfarande en väldigt liten enhet, men de är vältränade. Tyskarna har retirerat. Jag är lite frestad att försöka avancera och ta Königsberg, men det vore kanske övermodigt, om jag får säga det här. Vi vet inte om tyskarna har trupper väntandes på andra stranden. Sukov verkar inte riktigt bli så om det, utan han verkar trycka framåt. Antagligen i hopp om att försöka angripa Nazi-Tysklands flank. Sovjeterna går över floden. Våra trupper klarar sig bra på den punkten. Men jag kom dock på att jag drog tillbaka de trupperna från mitt eget försvar. Och blev sen lite orolig över hur det skulle gå. Men så jag förstår att jag flyttar fram första brigaden som understöd just in case. Men med tanke på hur mycket befästningar det finns här så är jag faktiskt inte överdrivet orolig. Dessutom så har brigaden fått hela 55 av sina stridsvagnar. Det är lätta luftburna, kavalleribrigad. Vi behöver bara vänta lite till tills vi har åtminstone templet klar för kavalleribrigad. Baltikum, lite av den erfarenhet vi behöver för att kunna göra det. Så ser det bli ett lugnt. Uppgradera våra luftvärnskanoner också. Kavalleribrigaden får ytterligare... Jag undrar om vi inte ska lägga till några tunga stridsvagnar, men jag tror inte det. Jag tror att tunga stridsvagnar får vara liksom... För våra infanteriförband, där får tunga stridsvagnar sakta ner. Fortsätt framåt! Stig inte! Fortsätt framåt! Håll linjen, pojkar! Håll linjen! Vad har vi här då? Order! 5
55 stridsvagnar fortfarande. Jag behöver överblicka stridsvagnsproduktionen som fortfarande inte är i optimalt läge, men som förhoppningsvis är det snart. Växelvis framryckning! Fientlig stöt framåt. Daniel Hasselström, skilled pilot, call sign Solben. Vad trevligt, vi har fått ett flygares. Ja, vi behöver... Ja. Vi behöver retirera. Är det nästa din... Fortsätt framåt! Vik inte! Fortsätt framåt! Vi kommer behöva retirera våra styrkor. 57 mm är det vi kan. Håll ut, mannar! Håll positionen! Order. Er nästa retreatpunkt är Tallinn. Ni ska hjälpa till. Tallinn. Där kan ni också återhämta er. Eller förlåt, korrigering. Nästa retreatpunkt är Riga. Jag säger det igen. Nästa retreatpunkt är Riga. Ni faller tillbaka och ni hjälper till att skydda stan. Anledningen till att jag drar dem så långt bakåt är dels för att jag inte vill ta för mycket förluster i striderna, men också för att de ska ha tid att gräva ner sig. Så våra förband kommer slåss i Riga. Förhoppningsvis hinner vi få åtminstone lite av vårt uppgraderade artilleri och motsvarande tills dess. Men jag tror inte vi kommer att ha det, om jag ska vara helt ärlig. Lätta luftburna fortsätter sin träning. Vi har en hel del artilleri, anti-tank och anti-air byggt också. Så. Men vad vi egentligen behöver bygga snabbare, det är faktiskt våra stridsvagnar. Men tyvärr kan vi inte ta produktion från flyget. Flyget behöver fortfarande all vår uppmärksamhet. Okej, men då forskar vi fram bättre artilleri, för det borde vi gjort sedan tidigare. Det verkar som att Riga bara hålls av en polisdivision, inte så mycket annat. Det är inte bra för oss. Erik F. Hillblom är dessutom på väg att utveckla nya kunskaper, vilket antagligen kommer vara till stor hjälp i den framöver. Första brigaden är uppe i 84 stridsvagnar av 220. Så på den vägen får vi helt enkelt fortsätta. Det är lite synd om första brigaden, för första brigaden har inget segernamn. Och första brigaden förtjänar nästan att slåss i Sovjet också, men... Frågan är verkligen om Helsingborgs hemvärn kan hålla tillbaka så många enheter. Vi lägger också till fler stridsvagnar där. Och det får faktiskt avsluta dagens ström. Jag är ledsen, jag är lite för trött. Jag känner inte att jag gör det här tillräckligt rättvisa, men ska vara helt ärlig. Men jag tackar er för att ni har hängt med. Det har varit trevligt att ha er här och... Nästa gång får vi se hur kriget fortlöper med våra brigader i Baltikum och om vi lyckas med våra luftlandsättningar i Danmark. Det var allt. Tack för mig och ha en trevlig dag.